Islamism och kalifat. Det här är uttryck som används och vi hör dem i media på olika sätt. Vad står det egentligen för? Hur ska man tänka kring de här företeelserna som kristen? Vad är utmaningen för Sverige som land? Det här kommer jag att samtala med forskaren doktor Magnus Norell om i Vardagstro. Välkomna. Magnus Norell, välkommen till Vardagstrostudion. Tack så mycket. Vi är glada att ha dig här. Tack. För det första, Magnus, varför är du så intresserad och varför tar du din tid i anspråk för att syssla med de här frågorna? Ja, det är en bra fråga. Jag har ju jobbat med Mellanöstern i ganska många år nu i olika sammanhang. Jag skrev min doktorsavhandling på Hebreiska universitetet i Jerusalem. Och håller man på med säkerhetspolitik och sånt i Mellanöstern så snubblar man över terrorism och islamism vare sig man vill eller inte förr eller senare. Det är oundvikligt. Det skulle jag nog säga att det är. Du har skrivit en bok som du har gett ut på eget förlag för att enligt egen utsago ingen annan vill ge ut den. Ja, det stämmer. Jag skrev boken då och manuset var klart någon gång i april förra året. Och det är inte den första boken jag skriver, det är min sjätte bok. Så att jag hade faktiskt inte en tanke på att det skulle vara något problem med utboken. Vi kommer tillbaka till det. Ja. Om vi skulle bara först ha lite begreppsförklaring. När man talar om islamism, islam, vad är skillnaden? Finns det någon skillnad? Ja, eller är det samma sak? Ja, det är klart att det finns skillnad. Islamism är ju politisk islam. Alltså vi forskare använder det som ett samlingsnamn för att tala om islam som inte bara en religiös tradition. Utan även som ett politiskt projekt. Och det är ju islamism som andra ismer. Så att det är det korta svaret. Att det är politisk islam. Det är någonting som i och för sig finns i islam också från början. Att det är ett politiskt projekt, inte bara ett religiöst projekt. Och samlingsnamnet är då islamism. För det här är ju för många svårt att riktigt hålla isär begreppen. Just det här med de politiska ambitionerna och de... existentiella, de religiösa. Men om du skulle förklara för mig som är lite novis, hur ser det egentligen ut? Hur tänker man? Ja, det finns ju oerhört många olika definitioner som sagt och oerhört många olika sätt att förhålla sig till det här. Men det som är lite specifikt med islam är ju det att det har varit ett politiskt projekt ända från början också. Mohammed var ju inte bara en laggivare och en religiös ledare utan han var ju också en krigsherre och en politisk ledare som ville forma ett samhälle från början. Så att politik och religion hänger ju ihop i islam på ett sätt. Man kan egentligen inte sära dem, eller? Kan man ju naturligtvis. Ett skäl till att jag skrev boken var att jag ville lyfta reforminriktade muslimer som menar att det är det vi måste göra. Som muslimer. Vi måste separera det här. Det har inte gjorts tidigare, men det måste vi göra nu. Så att det är klart att man kan göra det. Men det är svårt, eller det kan vara svårt i ett läge där det är så sammanvävt och där grundsatserna så att säga, är så sammanvävda politiskt och religiöst. Så det blir en längre uppförsbacke skulle man kunna säga än det är till exempel kristendom eller judendom eller andra religiösa traditioner. När man möter islam och muslimer så är det ju oerhört bred spridning. Mm. Det finns liberala muslimer, väldigt fundamentalistiska. Sen finns det kulturella, får man väl säga, muslimer. Sådana som egentligen, precis som man säger att Sverige är ett kristet land, så är man född in i det. Precis. De som kommer till oss nu, om du skulle beskriva, hur ser man på sin islam? Ja, återigen, det är ju naturligtvis oerhört stora skillnader beroende på varifrån folk kommer, hur de kommer hit. Alltså, om du talar om de senaste halvåret så är det naturligtvis så att det skiljer sig från hur andra invandringsgrupper har hanterat sin religiösa tradition. Jag menar, bosnierna var också muslimer. Kurderna från Iran och Irak var ju i väldigt hög utsträckning är kulturella muslimer och har inte alls samma
liksom fundamentalistiska inställning till islam som en del andra från Syrien och Irak har. Att det är oerhört stor skillnad på, beroende på var du kommer ifrån och vad du har med dig i bagaget. Vi ska fortsätta att samtala om det också, men om vi då tar det här begreppet kalifat, kalifatets återkomst. Om du beskriver kalifat, vad är det för någonting? Ja, kalifatet är ju samlingsnamnet på det politiska projektet så att säga, som islam hade med sig från början. Idén var ju ett kalifat, och kalifatet har ju funnits i olika skepnader under hela historiens gång, alltså från dag ett. Men vad är synonym med kalifat då? Ja, det är ju en stat, det är en religiös stat. Helt enkelt. Där du har den religiösa ledningen som så att säga, styrande i staten. Kalifatets återkomst då? Mm. Ja, för det har funnits kalifat under historien. Exakt. Och fram till 1924 så fanns det ju ett kalifat så att säga. Men i och med revolutionen i Turkiet och Atatürks maktövertagande så tog han bort hela kalifatsidén och Turkiet blev ett sekulärt land, byggt på sekulär grund var tanken i alla fall. Men idén om ett kalifat har ju funnits hela tiden och har funnits kvar också. Och under århundradena så har ju det dykt upp i Nordafrika, i Kaukasus och på andra håll människor som har utropat kalifatet igen så att säga, även om det då fanns ett kalifat redan. Ja, därför att man menar att det hade kommit för långt ifrån ursprungstanken och man ville återupprätta det, förnya det på ett som man då menade var ett korrekt sätt. Och det är det vi ser med islamiska staten idag också. Hela tanken med att ha ett kalifat är inte deras, den har funnits hela tiden. Och tanken att nu ska det göras ordentligt det är det jag menar med återkomsten. Alltså man återupprättar någonting som redan har funnits där och som bör finnas där. Och det de gör, det de har tvingat människor runt om i världen att hantera är ju faktiskt det att de gör det andra bara har pratat om. Nu finns det ett kalifat här. Och det var ju ursprungstanken med deras idé här att ta med er familjen och kom hit för vi bygger en stat. Det var budskapet. Det här ska alltså bli den riktiga muslimska staten. Mm. Men kan vem som helst bara utropa att ja, nu gör vi ett kalifat? Eller vad är grunden för det? Ja, jag kan och kan. De har gjort det. De har helt enkelt gjort det. Så det är ju upp till var och en, så att säga. Men de baserar sig ju på gamla religiösa tankar och texter. Och som sagt, en historia, en tradition. Det har ju funnits ett kalifat. De har inte uppfunnit det här och säger inte att de har gjort det heller. Men de menar att nu finns det ett läge att upprätta det här. Och så att säga, kaoset i Mellanöstern efter den så kallade arabiska våren och det politiska sammanbrottet för så många stater har ju givit dem en möjlighet att kunna ett utrymme att kunna göra det här på. Men hur påverkas man? För man blir ju förvånad över. Det är ju inte bara de här ungdomarna i utanförskap som man hävdar som tar till sig de här idéerna, utan välutbildade och driftiga människor som ändå vill förflytta sig tillbaka i tiden, känns det ju som. Tillbaka till islams grundande. Varför? Ja, det är säkert många personliga historier. Det finns ju alltid en personlig historia när folk åker och gör så här, men jag är kanske inte så förvånad ändå, därför att som sagt det finns gamla traditioner att dra av här. De islamiska staten har egentligen inte uppfunnit så mycket nytt här, utan de har bara använt sig av texter som redan finns, av argument som redan finns, av tankesätt som redan finns. Och så har man satt in det i ett naturligtvis ett modernt politiskt sammanhang. Och det faktum att så många människor tycker att det här är bra och att det här är värt att slåss för säger dels någonting om hur stark den här ideologin är. Men det säger ju naturligtvis också någonting om situationen i Syrien idag och Irak. Det här inbördeskriget som har pågått under lång tid. Att många människor, många sunnimuslimer anser att Assad och Iran som stöder honom är ett större hot än vad islamiska staten är. Hur kan man tänka så? Man tänker så därför att Shia-sunni-konflikten är ju gammal också. Den har ju funnits hela tiden. Och poängen är väl att Iran och Assads alawiter ses ju som en eller det är ju en shia-politisk sekt eller shia-islamisk sekt ses som ett hot mot det som man menar är islams grundtes och grundsatser, nämligen sunni-islam. Och man ser iransk expansion, man ser sättet på vilket Iran försöker så att säga, breda ut sig politiskt och militärt i regionen, vilket de har lyckats väldigt bra med.
inte minst nu sedan det här Iranavtalet och förra året kärnvapenavtalet. Och ser det som ett hot helt enkelt. Och i en situation då där Islamiska staten och deras föregångare också då, såg som några av de mest effektiva motvapnena mot ett expansionistiskt Iran, gör ju att det finns en känsla av att jag kan i alla fall göra det här. Jag kan i alla fall slåss för att försöka förhindra den här iranska expansionen. Den dimensionen tror jag sker. Rent politiskt, ja precis. Den dimensionen tror jag vi kanske ibland missar, att Shia-Sunni-konflikten ligger som en bottenplatta här i Mellanöstern, och den spelar väldigt stor roll här. Många funderar ju kring hur allvarligt är det egentligen? Jag har mött människor som säger att det här är liksom en liten isolerad företeelse. Det måste väl kunna vara möjligt att liksom ta död på det där ganska snabbt. Hur allvarligt är det? Ja, du kan ju se själv. Det är uppenbarligen inte så. Det har ju pågått i Islamiska staten från innan utropandet då på sommaren 2014, så fanns det ju så att säga, men det hette, de kallade sig Islamiska staten i Irak, Islamiska staten i Sham och Irak, ISIL. Så den hade ju flera namn, men den bottnade ju i någonting som redan fanns där. Och det är ingen liten marginell företeelse alls. Då hade de aldrig fått blivit så här starka. Även bortsett från att det fanns ett politiskt vakuum i regionen och i Syrien som gjorde gjorde det möjligt för dem att etablera sig. Så som sagt, det här är inga nya idéer. Det här har funnits med väldigt länge. Och de använder, för att ta ett exempel, så använder ju Islamiska staten samma läromedel som man gör i Saudiarabien, till exempel. Så att det är inte så att det är nytt. Och jag tror att jag har mött ju samma reaktioner som du gör ibland. Jag tror att det finns en vad ska vi kalla det? En, inte rädsla kanske, men en osäkerhet i att hur kan man överhuvudtaget tycka att det här är vettigt med tanke på vad de gör. De som är i det. Ja, precis. De som är i det. Och som sagt, då måste man ha klart för sig att det handlar om flera olika. De har ett längre perspektiv och det är flera olika frågor. Det är dels konflikten Shia-Sunni. Det är dels att det faktiskt är någon som har gjort det islam har talat om under lång tid. Bygga den här äkta staten. Och jag har till och med hört i regionen människor som stöder IS som har sagt att ja, men man kan, som vi har använt i väst ibland, man kan inte göra omelett utan att knäcka ägg. Som ett sorts argument för att det blir excesser, men i slutändan så kommer det att bli bra. Så att det finns ett stort stöd för det här. Och som sagt, för människorna i Syrien till exempel, som ju kanske har att välja på antingen Assad eller Islamiska staten. Det är ett val mellan pest och kolera. Mm. De flesta människor skulle inte välja något av dem om de hade chansen. Men Nej. De har inte chansen alltid. Och då väljer man det ena framför det andra. Om vi ska inte fördjupa oss för mycket i islam nu, för att det är ett stort ämne och det är ett program i sig. Men om du bara kort skulle beskriva skillnaden mellan sunni och shia. För det här är ju någonting som också kommer tillbaka som begrepp. Ja. Kan man göra det kort? Ja, det kan man kanske. Jag vet inte om jag kan göra det. Liksom. Det är ju en teologisk skillnad. Jag är inte teolog här. Men motsättningen går ju tillbaks till när islam grundades, så att säga, och när Mohammed dog. Och vem som skulle efterträda honom, om det skulle vara familjen eller om det skulle vara någonting som församlingen, om man uttrycker så, skulle välja. Mm. Och familjen så att säga förlorade. Och hans svärson då Ali, som ju faktiskt blev den fjärde kalifen, dödades ju i de här inbördeskrigen som följde på Mohammeds död. Medan den här frågan då skulle avgöras. Så det går så långt tillbaka? Ja, visst. Det går tillbaka till den natt enligt traditionen där Mohammed dog. För han utsåg ingen efterträdare. Han sa ingenting om hur det här skulle fortsätta, hur det här projektet skulle vidarebefordras. Utan det är tolkningar efteråt. Och det är lite intressant, därför att om vi ändå håller oss kvar kort vid detta. Det finns en del människor som också citerar en del som menar att Mohammed var aldrig intresserad av att bygga en islamisk stat. Han sa ingenting om det. Han sa ingenting om vem som hans efterträdare skulle vara. Alltså det är alltså människor som argumenterar mot islamiska staten och islamism genom att säga att om det var så viktigt, varför sa han inte vem som skulle efterträda honom? Varför sa han ingenting om hur det skulle gå till? Jo, därför att det var aldrig tänkt som ett politiskt projekt. Det är naturligtvis en minoritet i en minoritet i en minoritet, men det är ändå en intressant tanke. Därför att det är lite svårt att vifta bort den eftersom han ju faktiskt inte gjorde det.
Men så gammal är konflikten mellan Shia och Sunni. Det går tillbaka till det, till Mohammeds död. Jag nämnde, du gav ut den här boken i höstas. Du skrev den när den var färdig. Ingen vill ge ut den. Varför? Nej, ja, alltså jag misstänker att det fanns en hel del beröringsskräck i detta. Eftersom det handlar om beröringsskräck? Ja, vad menar med islamism och islam, att tala om det här. Jag kan inte riktigt förklara på något annat sätt. Därför att jag kontaktade ju... Jag har ett dussin förlag i Sverige. Alla de stora. Liksom, så, och alla sa samma sak. Verkligen att... Det är en jättebra bok, den är jätteintressant, den är oerhört aktuell, den är välskriven. Du får inga problem att ge ut den. Du får inga problem precis, att ge ut den. Precis, men vi har inga möjligheter just nu och vi kanske kan återkomma om ett år eller sådana saker. Så det var inga invändningar mot att själva alltså, innehållet eller någonting sånt där, utan det var bara att vi kan inte, vi vill inte. Men vad är det som gör att man blir så rädd? Ja, alltså, det är en jättebra fråga. Och jag, som sagt, det fanns inte på kartan att det skulle bli ett problem, ärligt talat. Men under sommaren då, mens jag höll på och försöka få någon att nappa, så tänkte jag ju ganska mycket på det här. Min enda förklaring är den att det finns fortfarande i Sverige då en sorts beröringsskräck att prata om de här sakerna, om islamism och islam, på ett sätt som vi gör om alla andra religiösa och politiska ideologier. Det har gått lite troll i det, helt enkelt, tror jag. Intresset är det inget fel på, kan jag ju passa på att säga. Den säljer bra, trots att man inte pratar om det. Jag satt och lyssnade, säkert som med många andra, när du var sakkunnig här efter Parisdådet. Många ringde till dig, du var i radion och du gav din bild på det som har hänt. På något sätt upplevs det ändå som att västvärlden misstänker det kan hända, men det händer nog inte här. Nej, det är bra uttryckt. Det finns nog det, tror jag. Men varför är det så svårt att förstå att det är läge nu, det kan hända här faktiskt? Jag kan inte riktigt svara på det. Jag tror att det finns en förnekelse här att om vi inte pratar om det, så kanske det försvinner. Om vi inte snackar om det, om vi inte nämner trollen, så står de inte i farstun. Lite så. Och att det här har blivit så infekterat, den här diskussionen. Och det tror jag har att göra med just att islamism och islam ligger så nära varandra. Inte bara så att säga, ordagrant, utan att det finns sådana uppenbara kopplingar. Min förra bok, Islamismens seger, den fick ju också... där fick jag invändningar just därför att på titeln. Men islamism är ett forskarbegrepp, franskt från början, som beskriver en väldigt klar och tydlig sak. Och att det skulle vara en kontroversiell och känsligt, det köper jag helt enkelt inte. Men det har blivit det här i Sverige på ett sätt som jag kanske inte riktigt hade trott att det skulle vara möjligt ändå, i ett öppet demokratiskt samhälle som kallar sig politiskt moget. Vi kommer tillbaka till, för vi ska samtala om hur man kan konstruktivt jobba istället. För det här är ju någonting, det finns idag kyrkor som vill öppna dörrarna för islam och säga att vi är ju syskon, vi tror på samma Gud. Det finns frågetecken kring det rent teologiskt. Men det finns också många kyrkor och kristna som faktiskt vill göra goda gärningar, öppna dörren för den som lider och har nöd. Och så vet man inte riktigt hur ska man förhålla sig till islam som företeelse. Men i den kristna tron, i trosbekännelsen, så bekänner vi ju att Jesus Kristus ska komma tillbaka. Och i IS så finns det ju, eller inom islam, finns det ju också någon form utav eskatologi, framtidsscenario. Mm. Och jag har funderat på, för jag har ju läst lite grann om Dabiq. Jag har hört talas om att man ser det som sker just nu som någon form av uppfyllelse utav ett ändetidsscenario. Kan du förklara vad är det som, hur man tänker? Ja, det är helt rätt. Flera av Islamiska statens teologer använder ju precis just detta och säger att det här skedet som vi är i nu är precis just detta. The rupture, tror man säger på amerikanska när man talar om det här. Uppryckandet. Ja, uppryckandet, precis. Jag är inte riktigt kunniga de på det, men så de ser det här som ett sätt att, och därför så menar man att det är nu som det här ska göras, det är nu som den här staten måste bildas, just därför att man är inne i det här skedet, helt enkelt.
Alltså man läser in. Vad grundar man det på? Ja, från alltså, islam? Inte islam, utan vad grundar islamiska staten på det, får du nog säga. Då. För det är ju inte alla som anser det här naturligtvis. Det är verkligen inte alla. De flesta gör det ju inte alls. Och de flesta tar ju helt avstånd från detta, även teologiskt. Så att det är ju islamiska statens teologer och andra som hävdar detta då. Men man ser då det som har hänt politiskt i regionen under de senaste 5-6 åren. Och det började egentligen tidigare än så också. Som tecken på detta kaos, denna politiska härdsmälta som har inträffat, den här strukturella så att säga, nedgången och nedbrytandet av stater som kom efter en lång period där ju Mellanösterns stater har så att säga spelat andra fiolen i alla möjliga olika, oavsett hur du mäter, alltså politiskt, religiöst, utbildningsmässigt, militärt, vad du vill, har andra delar av jorden kommit ikapp och gått om dem. Alltså rent ekonomiskt, BNP-mässigt, vad du vill. Hur du än mäter så är det här en region som så att säga går kräftgång. Hamnar på efterkälken. Precis. Både politiskt och militärt och sociologiskt och hur du vill. Det var fler i Europa som trodde kanske att den arabiska våren verkligen skulle leda till det här demokratiska genombrottet än i Mellanöstern. Där man nog mycket snabbare insåg att det här kommer nog inte att fungera. Därför att det fanns inte några strukturer. Men alla de här, alltså den tidigare då ekonomiska och politiska nedgången parat med den här politiska kollapsen efter den arabiska våren sågs av de här islamisterna som tecken i tiden på att nu är det dags. Nu är det läge att göra det här. Så att man vävde in det här i helt enkelt en eskatologisk tanke om att nu är tiden här helt enkelt att göra det här. Men vad lägger man i det? För att vi har här på skärmarna Dabiq. Man talar om the flood och man talar, alltså det är ganska mycket som jag känner igen som bibliska scenario, men en slutstrid, men den ska inte ske i Harmageddon som vi läser som kristna, utan Dabiq, vad är det för någonting? Ja, alltså det är ju nej, precis, man talar ju om, alltså, nu är inte jag teolog här, men det är klart att i islams heliga texter i Koranen det finns ju jättemycket från både gamla och nya testamentet där. Man kan ju verkligen se att de bygger på varandra så att säga. Så det är klart att man har tagit historier från Bibeln, alltså både Nya och Gamla testamentet, och vävt in i sin egen tradition. Och det finns ju med här också, att det ska vara en slutstrid, att islam ska ta över världen, att alla ska bli muslimer och så vidare. Och att det ska ske på ett då ganska blodigt sätt också. Och där finns den här lilla orten Dabiq som är en del i det. Ja, precis. Ungefär som vi har talat om Armageddon då, eller Hattins horn, eller hur vi nu vill kalla det. Så det är ju en tradition helt enkelt, ett sätt att förhålla sig till det här. Och någonstans ska det ju ske, och så har man då kommit fram till att det ska ske just där. Men är det då ett självuppfyllande scenario som du ser det? Håller man på att iscensätta det? Ja, som man alltså, en del hävdar ju att och det är en diskussion som alltså, hur mycket den här diskussionen, hur mycket ska jag göra för att det här ska ske? Och hur mycket är redan förutbestämt? Spelar det någon roll om jag gör någonting? Det ska i alla fall ske, så att säga. Och hur mycket spelar det någon roll om jag agerar här? Eller kan jag bara sitta här och vänta? Mm. Och delar av den islamiska staten, så att säga, ideologiska grunder här är ju precis det att, jo, men det spelar roll vad du gör. Att om du tar ett eget ansvar för det här, så kommer du påskynda den här processen, som i alla fall kommer att ske. Men du kan ha del i detta. Och det är ju lite den argumentation som inte bara islamiska staten, men även Al-Qaida före och andra islamistiska aktivistiska organisationer har sagt, att jihad i betydelsen heligt krig är egentligen någonting som bara kalifen kan besluta om. Det är en kollektiv, så att säga, en kollektiv sak. Det kan du inte göra som individ. Jo, det kan du, säger de här islamistiska jihadisterna. Det är precis det du ska. Du kan själv bestämma det här. Det står till och med att du har ett personligt ansvar att göra det här. Du kan inte bara sitta där och vänta på att någon annan ska bestämma, utan du själv har, du får en teologisk, eller du får en religiös sanktionering för det här. Så varsågod och gå ut och ta del i den här kampen. Man har privatiserat det här på ett sätt som så att säga mainstream islam inte alls gör i stort sett. Utan man säger att det är upp till dig som individ. Och det går in i det här också.
det faktum att du tar del i den här kampen, det faktum att du är med och bygger upp den här staten, att du bygger upp kalifatet, är del av en större process. Så ditt individuella ansvar är viktigt här. Och det naturligtvis gynnas ju också av att islam är en decentraliserad religiös tradition. Det finns ingen påve på samma sätt som till exempel katolikerna har. Det finns liksom ingen central instans på det viset som kan tala om att det här gäller. Det finns inte. Vi är inne på det här hur man tolkar, och det finns reformkrafter inom islam som menar att det här, vi måste göra upp med de här historiska destruktiva delarna inom vår religion. Men somliga tycker att imamerna är för tysta om det här. Hur ser du på det? Att det är för få som höjer rösten emot de här våldsideologierna? Ja, men det är nog ganska många som höjer rösten emot det. Det skulle jag nog ändå vilja säga att det är. Det är inte så svårt att hitta människor som agerar mot islamiska staten, till exempel, för att ta det exempel. Det är många som argumenterar att det här är fel, det här är för att säga, fel sorts tolkning. Problemet är ju att det hela tiden handlar om tolkningar. Att om du vill ha en olika uppfattning här om vad som är korrekt, det finns inget korrekt, det finns bara en massa olika tolkningar. Sättet man löser det på då, så skulle jag ju säga då som demokrat, är att det där är någonting som du har, det där är din tro är personlig. Det är ingenting som samhället ska bygga sina strukturer på. Alltså du separerar religion från politik helt enkelt. Mm, mm. Som vi ju har gjort här i våra västerländska demokratier. Där är svaret. För annars så blir det en sorts pingpongmatch. Jag har rätt, nej du har rätt, jag har rätt. Och så blir det så. Och så kommer, ingen har ju egentligen rätt, och båda kan ju ha rätt. Båda hävdar med en fas att det här står i texterna så här, så här, så här, och har rätt. Du kan ju, precis som med alla religiösa texter, så kan du hitta egentligen det du letar efter om du anstränger lite grann. Att det står med en del förfärliga saker och en del bra saker. Och beroende på vad du har för då inställning till det här, så kan du liksom... Du väljer att raka helt enkelt. Sättet att lösa det på är helt enkelt att separera. Du får tro precis på vad du vill. Du får tillbe kottar om det passar. Liksom. Ekorrar, vad som helst. Det spelar ingen roll. Men staten, alltså samhället, ska inte byggas på de premisserna. Staten ska vara neutral. Alltså man privatiserar religionen helt enkelt och bygger upp ett demokratiskt samhälle på ett sätt där det inte spelar någon roll. Du får tro precis på vad du vill. Men det är en civillagstiftning som gäller. Punkt. Men det är sättet att lösa det här på. Och det blir naturligtvis svårt när man har stater som bygger på en religiös ideologi. Det blir mycket tuffare då att komma åt det här. Men bland så kallade liberala muslimer så ser man egentligen inte den här statliga kopplingen som man gör inom de fundamentalistiska strömningarna. Nej, alltså, jag har ju flera, det är ju egentligen hjältarna i boken här, de här reforminriktade muslimerna som säger precis just detta. Det är deras röst jag vill höja. Och de säger ju att islam kan naturligtvis, som alla andra religiösa ideologier, mycket väl privatisera det här. Det kräver ett omtänk, och du behöver inte ens så att säga, man kan inte göra som Thomas Jefferson, han skrev ju en egen version av Koranen som jag rekommenderar som läsning. Det är mycket, mycket, mycket bra, mycket underhållande. Han tog bort det som han inte gillade, helt enkelt. Så kan man göra, men om man inte vill det, så kan man säga okej, det skrevs då och då, men det gäller inte längre. Och det spelar egentligen ingen roll, därför att staten byggs inte upp på de premisserna. Ungefär man håller det isär. Man håller isär helt enkelt, precis. Därför att du kommer inte längre, det blir ett cirkelresonemang om du bara ska bolla citat och slänga mot varandra. Tack så jättemycket, Magnus. Tack. Vi kommer tillbaka i ytterligare ett program snart, där vi kommer att titta på konstruktiva lösningar. Hur ska vi tänka? Hur ska man tänka som kyrka? Hur ska man tänka som invånare i Sverige idag när man möter de här utmaningarna? Tack så mycket. Tack.